Tjena mina vänner och välkomna tillbaka till Super Mario Maker 2 här på kanalen Mr. Effect. Det är jag som är Danne och idag så tänkte jag vi ska pröva det här med detaljerad sökning. Och vad är detaljerad sökning säger man då medan jag tar micken? Jo, man går in här på courses, så går man in i detailed search, så kollar man på faktiskt search-grejen i det. Som var precis bakom mig nästan där jag har legat min ruta. Men, och här så tänker jag välja så här, man kan ju välja game style man vill ha och så kan man välja även vilken svårighetsgrad man vill ha. Och jag vill ju ha expert. Och sen så vill jag köra bara snöbanor vill jag köra. Och så vill jag köra bara ifrån min region. Och sen populärast kommer att vara högst upp då. Men det blir bra. Eller det kan jag clear rate. Nej. Populärast känns upp. Slipper, autoscroll, nej, slipperly stalactiter. Åh nej, det här kommer bli jättesvårt. Varför valde jag göra det här för? Ja, men det löser sig. 3% clear rate, det är inte omöjligt. Det innebär att det går. Det innebär att 3% klarar av det. Jag är ändå om 3%, jag ska göra mitt bästa. Jag ska kämpa, det är även autoscroll. Yay! Åh nej. Åh, jag ställde mig upp. Jag vet inte om jag ställde mig upp. Det var det är alla bilder för jag inte såg den. Jag tar bort bilderna. Display comments, bort på dem bara. Nu kör vi. Wee! Åh nej. Wee! Jag ångrar mig. Nej. Ah, ja, ja. Då så. Åh nej. Åh hoppi. Nej. Jag säger nej. Nej, what? Aldrig jag tog i den där. Och så måste jag göra om från början. Det är, ja, men det är lugnt, du vet. Jag säger en gång och en gång. Nu har vi sett varit två gånger, men okej. What? Kan man dö på den där uppe? Jag måste vara den första som dog där. Det var en till två där också, men ändå. Så är det en dörr som går tillbaka där, det är jag inte jätteförtjust i kan jag säga. Det känns som att då har den här personen trollat lite grann. Och inget fan. Jag var värsta trollbanan i förra videon jag gjorde, så då känner jag nej, nu får det vara nog. Nu får det vara nog, säger jag. Så bestämmer jag för att köra det här. De har ingen aning vad det är för någonting. Oh, så, snyggt, upp. Det här skräver mig. Där är en dörr, det är säkert den som går tillbaka. Wee! Där har de inte! Nej! Nej. Okej, tillbaka. Nej. Yes. Nej, kanske inte den ska gå tillbaka, men vi får... checkpoint, tack. Jesus. Nej. Det går i alla fall. Här var autoskålen. Nej. Nej. Oj, hjälp mig. Nej. Nej. Det går bra. Nej. What? Hur många gånger har jag sagt nej i den här videon? Typ 1 miljon, jag vet inte. Det enda jag vet jag är rödis! Vilken fantastisk bana! Jag tror precis varför den här var i toppen. Jesus! Jag blev nästan alldeles skakad av den. Den var ju fantastisk, för den var helt... Det slutade som aldrig, det var bara fortsatt stress. Ja, kul, men jag vill ha snöbanor, så det ska vara vinterland. Snow and slides. Nej, men är det till en slidebana? Vem kan tro? Det är det man gör på vinterbanor i och för sig. Jag började bygga en sån en gång, men sen så tyckte jag inte det blev bra, så jag tog bort den. Det var så svårt att göra den ordentligt. Men då tittar man på den här videon, så tänker man, men okej. Här är det såna banor kanske ner i alla fall. Jag ska inte ner. Nej. Inte igen. Jag är rädd.
my god. Oh, jag klarade det på första. Yes. Oh, Jesus. Yay. Oh my god. Det ska kastas åt andra hållet. Det där typ alla dött, tror jag. Många som kör den banan förmodligen kommer typ exakt tid sen bara nope. Det var just där. Så ska det se ut, mina vänner. Jag är rädd. Jag måste landa på den. No way. Det är jättesvårt. Men jag ska definitivt göra det. Vi kör. Nu springer jag. Jag stannar inte en sekund. Jag bara springer. Oh my god, yes. Jag bara sprang hela tiden. Jag saktade aldrig in en sekund. Alltså, det här var ju fantastiskt. Vilken bra koncept. Det är klart man ska göra det här. Att söka på detailbanor. Det var ju fantastiskt på tema. Vad roligt. Nu fick man ju värsta grejen. Det här öppnade upp så mycket grejer för att göra bra videos också. Det var perfekt svårighetsgrad för mig just nu, hittills. Vi får se. Det blir jag svårt sen, men... hit the slopes! Det är en till glidbana, det är fantastiskt! Vilken glidarvideo! Yes! Got him! Det här experiment is nice! Det här är populärast i och för sig, så det är väl... populäraste expertbanorna, där är de inte alltid... Det är att de inte är svårast, men de är välgjorda. Vad ljud, vad konstigt! Nej. De åker liften, det gör inte jag. Jag vill åka lift. Jag vill lifta liften. Nej. Yay! Nej. Ja, okej, det är lugnt. Det är lugnt. Dit vill vi inte. Bra. Nej. Kom igen. Jag såg ju den bara wiggle. Jag bara nej. Irriterande. Men det är lugnt. Vi gör om ju rätt. Kan jag hoppa härifrån? Nästan. Okej, det är lugnt. Och vi kör det i vårt tempo. Ta det väldigt lugnt för Danne. Nu går det så bra. Ja. Okej, det går bra. Chilla. Och chilla, snyggt. Yes, mycket bättre. Okej. Kom igen. Jag blev för feg och då blev det dåligt. Okej, ingen feg lir nu då. Så bra. Jesus. Man dödar mig. Nej, okej, bra. Death from above, men jag dör längst upp. Nej. Okej, bra. All right. Okej, nu är vi längst på toppen. Vi får åka ner hela vägen ner. Okej, döda mig inte. Ursäkta. Ja, där kunde jag åkt. Nej, jag ångrar mig. Vart ska jag nu gå hit? Hit, okej, bra. Gör om rätt. Upp, så bra. Okej. Det är jag som är så beredd på att man ska dö hela tiden. Det här gick ju, det var inte så svårt. Det var faktiskt ganska lugnt. Och man liksom, många banor är ju lite lättare om man bara chillar. Men jag chillar inte, jag tycker det är kul att springa. Det är kul i Mario-spel när det går fort. Och då får man det som en skön känsla när det går bra då. Men det gör i och för sig inte alltid på grund av att det går fort. Jag vet inte. Climb to the top. Be aware of the swamps. Swamp mountain. Det låter som ett fruktansvärt ställe. Var försiktig med swamps. De lever överallt. Vi löser det. Inga problem. Gå upp här. Jag litar inte på något. Snyggt. Snyggt planterat en liten sån här. Jag gillar det. Åh nej. Det är en ökenbad också. Bara inte öken natt. Då är det massa sånt där. Okej. Swamp.
Bara inte en massa såna vindar och grejer, det är bara jobbigt. Okej, okay, alright. Hopp! Ohohoho! Häcka! Häcka, häcka, häcka! Häckalinen! Gick det bra? Whoop! Na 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 na. Åh, jag kunde... Jaja. Jag kunde, om jag var snabb så kunde jag minst han gjort en liten twirly. Twirly jump! Di-di-di-di-di-di! Lite twirly jump! Ja! Bombis! Nämen! Nämen vilken grej! Tackar! Boink! Alright. Åh, nej. Åh, nej. Ah, det är okej. Gör en grej. Wow! You be crazy man! Crazy man! Åh, okej. Okay. Det är lugnt. You be crazy man! I don't wanna hang out, man! Okej, okay, vi upp här. Det är lugnt. Ha! Jag ångrar mig! Ah, nej! Nej! Nej, jag vill upp! Låt mig komma upp, nej! Skit, okej, det räckte, okej, bra. Yeah! Spräng den där vägen! Boink, yeah! Det var en rolig bana. Boink! Zoinks! Zoinks! Okej, nej. En till. Ja, okej, det är bra. Woo, yeah! Alright, det går framåt. Oh, eldblomma! Eldblomma! Okej. Okay. Kan du bara... Wow! Okej, okay, jag förstår vad du ska göra. Jag gjorde Rob på simmarna. Ba! Nej! Nej! Åh, det är jättesvårt. Okej, okay, nu. Wow! Okay, jag hoppade ut. Det är lugnt. Nej. Jag säger nej. Haha! Ja, just det. Åh, nej. Var det värt det? Nej. jag ska låta för tillbaka och sen tutta bort honom. Ja, gjort det gjort. Så det jag. Nej. Ja. Det var jätteskrämmande. Eldblomma? Ja! Awesome. Alright, vi överlever. Vi kör bara. Hej, jag min dig. Hej, kompis! You wanna hang out? Nah! I got him. Ah, just det. Tjenis! Nähä. Tjenis! Suboink! Okej. Okay. Om vi går sakta tillbaka kanske. Okej. Yes. All right. Snyggt. Nej. Fy. Jag säger nej. Åh, nej. Okej. Hej! Konstant den här videon. Det är bara nej. Ja, det är bra. Och nu äntligen ute i öknen. Fantastiskt. Tillbaka till vinterland. Hej, mitt vinterland. Nu är jag tillbaka. Åh, nej. Nej. Jag får dö där av alla ställen. Åh, nej. Okej, det gick bra. Okej, ner igen. Bra. Perfekt. Det känns som det var konstant pussel på den här banan. Det är lätta pussel, men så väldigt små hela tiden. Hej, jag tycker det är lite fräckt. Det är cool faktiskt. Bra, bara jag fel det ljudet. Det är pow-ljudet från den blåa paus. Det låter wow. Okej. What? Wow. Jag kunde stå där. Okej. All right. Schysst. Skirre!
Ah! Nej. Ja. Okej. Okay. Vi bara springer igenom den här banan. Hej, det är inte slut än. Ja, ah, jag måste... Okej. Okay. Man kan inte göra där. Men jag måste vara liten här. All right. Åh, nej! Jag ska hoppa där. Jag såg inte, tänkte inte på pilarna i början. Jag tänkte bara, här är en trollning, tänkte jag. Jag är så van vid trollningar. Jag tänkte att det kommer inte bli det. Okej, till sidan. Så här, nu fick jag först språng. Det ser bättre ut. Det ser mycket bättre ut. Och så gör jag så här. Så bara boink. Och så boink. Och så hoppar vi. Yeah. Wow. Wow. Nej. Nej. Haha. Det här var inget bra. Man ska utspringa. Jag hoppade ner i första säkert stället. Jag bara, här är det säkert. Jag bara, nope. Nope. Ja, vi är en kul avslutning på banan. Det är fantastiskt. La, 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 la. Blank. Svoink. Hoppy. Oh god. Oh my god. Oh my god. Oh bananas. Oh bananas. Jag tänkte inte på det där heller. Åh, oh, vad svårt. Oj, vad svårt. Jag måste vara snabbare och trycka sidan där redan innan, tror jag. Ja, vi fick det långt innan, men vi löser det. Hoppa där, spring! Spring som vinden! Toad, för tusan! Hopp och hopp. Snyggt, jättebra. Gott om tid. Nu försvann den tiden. Nu springer vi tillbaks. Oh my god. Oh my. Det här är som min bana. Den är också så här jobbig. Ah! Spring, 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 spring. Det var så mycket bättre än min bana. I min sån här jättesvåra bana, då började det lite sån här grejer. Så kan det komma massa gubbar överallt som förstör block. Och man ska känna sig panik när man springer där. Men det, min bana är ingenting jämfört med det där. Det var riktig panik, det var jätteroligt. Gud vilken bra bana. Happy slice över nu. Den har 15% clear, den lär vi klara av. Jag blir alldeles svettig med. Jag är helt uppe i varv. Det var ju fantastisk. Vilken häftig bana. Åh, vad bra idé det här var. Det var jättekul att köra massa temabanor. Det ska jag göra oftare. Det ska jag göra fler gånger. Jag kör ju Mario Maker hela tiden just nu, så det, jag tycker jag kör nästan varje dag. Det är ju fantastiskt. Bibbidippipup. Jag ska ner där. Oh my god, det är klart man dör när man får upp den när man ska ner. Det var en pil. Det var en pil, Danne. Lyssna på pilen. Jag tror alla som dött där får de som är vanligt som jag att köra så här trolliga banor som inte ska lita på pilar. Jag litar inte på någonting i Mario Maker. Man är så himla ärrad. Okej, okay, gick bra. Jag trodde man var för långsam där. Okej, okay, gör om rätt. Yeah! Yeah! Ner! Yeah! Det här påminner jättemycket om den där som var populärast banan förut. Kanske det som du är inspirerad av i och för sig. Bipidipapurudu. Bipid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 
Åh, oh, okej, okay, det är lugnt. Åh, oh, yes. Åh, oh, nej. What? Jag höll ju bara neråt där. Okej, okay, jag kanske måste sakta in. Ska inga autoscroll här inte. Ah, ja. Gjort det gjort. Gör om jag rätt. Då är jag mer på den här banan än de andra banorna. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej, jag är ah, det är bra där också. Oh, god. Yeah! All right, ska vi se om vi inte dör den här gången. Det hade varit jättespännande. Broink! Zdoink! Åh, oh, okej. Okay. Källa, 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 källa. Ha, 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 ha. Ah, långsamt fram. Jag trodde det ska vara... Okej, okay, bra. Åh, oh, nej. What? Jag är en liten radis, jag är en liten radis. Åh, oh, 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 jag tryckte neråt också, bra. Åh, oh, Jesus. Oh. Yes! Åh, oh, fantastiskt. Happy slide indeed. Ja, jag gillar de där, det är ju jätteroliga banor. Vi kör nästa, jag kör igen några större stycken såna här, det får bli bra. Snowy sliding parkour, låter jättebra. 5% clear rate, åh oh, nej. Nej. Det löser sig.
Det kommer gå bra. Jag tror på oss. Tro på mig, det kommer gå bra. Det Danne spelar Mario. La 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 la. Hej. Hej. Ah, okej, okay. Bra. Där kunde man gena om man vill göra rekord, tror jag. Man kunde ha hoppat ner innan. Oh, typ sådär som jag gjorde nu. Haha. Okej, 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 okej. Jag vågar inte, jag blev feg. Jag vet inte varför jag trodde jag kunde hoppa på den där. Klart man ska följ mynten, Danne. Regel nummer ett på slidebanor. Följ mynten för tusan. Oh Jesus, okej, det är lugnt, det är lugnt. Boink. Oh god, okej, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Boink. Åh, gud. Jag ska göra ett litet hopp där. Jag behöver bara göra att landa på den där på kanonkulan. Då är det lugnt. Nej. Ja. YOLO. Ah, man behövde verkligen bara trycka lite. Jag behövde hoppa. Hopp. What? Ah, om andra faller ner då blev jag feg igen. Man ska inte hoppa hela tiden. Jag är så okej. Nu går det bra. Okej. Huh. Källa, tryck neråt. Så, bra. Och vi neråt åt andra hållet. Jag måste upp på dem. Vad gör jag? Dö på varje ställe. Irriterande. Men vi fixar det. Och hopp. Yeah. Så ja, bra. Äntligen gör jag rätt. Håll neråt. Håll bara neråt. Hoppa för mynten. Håll ner. Yeah. Okej. Okay. Åh, det fortsätter. Det är bra. Wee. Åh, jag håller inte ner nu. Nu är det... Kanske borde ha hållit ner. Jag dör jättemycket med det här bara. Man märker att det var verkligen... Den här är verkligen... Den var mycket svårare än den andra. Det märker man verkligen. Åh, Jesus, säger jag bara. Okej. Det var bara... Ja, det var slutet. Men ändå. Jesus, säger jag bara. Men det var välgjord, verkligen välgjord. Vi kör en till. Vi kör en till. Vad har vi att förlora liksom? Mushroom Mountain Expedition. Vi kör bara. 12% clear rate. Det känns bra. Den andra var 5. Oh my god, den var svår. Det var faktiskt riktigt svår, men det är bra. Mushroom Mountain Expedition. Nu ska vi utforska Mushroom Mountain vidder. Okej, här uppe ska jag kolla. Nej. Jaha. Jaså, säger du det? Jaha. Hemligheter. Kolla alltid och överallt. Hemligheter överallt. Ja. Gjort det gjort så, Danne. Det här med att springa har sagt hela tiden. Det är min grej. Spring, Danne, spring! Ja, nu står jag still. Jag står ju still. Kommer jag dö? Nej, det gick bra. Hur tusan då? Yeah! Awesome. Okej, nej. Kom igen. Okej, chilla lite grann. Uppa lite grann, chilla lite grann. Uppa lite grann, chilla lite grann. Uppa lite grann. Got 'em. Ah, vi ska upp, okej. Nej, ass. Nu förlorar jag bara såhär liv i onödan. Nej. Okej. Yes. Nej. Varför var han så himla snabb mot mig för nu? Tusan. Gör av ju rätt. Mushroom mountain. Nej. Ta det lite lugnt. Nu ska vi bara chilla. Ta det lite chill. Chilla. Yeah! Got him! Okej. Och swing it. Upp. Och hopp. Musiken kommer inte, vad bra. Trevligt. Nu du. Alltså kan du bara... Alltså på riktigt! Snabb. Affär om. Nu är du. Aha, nu jag. Bep. Aha.
Men kan du bara... Nej, det var ju extra ljuden! Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Ba! Nej, okej, jag blev rädd, jag blev rädd, jag blev rädd. Varför blev du så svår för? Nej, boom, boom. Boom, boom. Okej, boom, boom. Boom, boom. Boom, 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 boom. Nej! Boom, boom! Åh, så dryg. Nu är det boom, boom. Nu är jag redo. Jag vet till och med att det finns till extra liv här. Nu ska jag spara min sand. Ja! Och sen nu! Haha! Och sen nu! Haha! Så ska det vara. Åh, så skönt att jag fick äga. För en gångs skull. Åh, Jesus. Det är det här med att vara lite snabb och lite hetsig i morgonspelet. Bara bam! Så blir man äg. Då kan det gå. Yeah! Exploration! Ey, awesome. Okej, det var en bra bana. Det var en bra bana. Den var lite dryg mot slutet, men det var bra. Overall, det är ganska nice. Helt okej. Okay. Superduper. I like it. I like it. I like it. Så, awesome. Hörrni, jag ska göra några fler så här searches på temabanor. Och om jag gör det, vad tycker ni jag ska söka på? Det finns ju hur mycket grejer som helst här. Både om man kör de här, och så kolla om game style, vilket sorts spel, vilket område. Och vara så här med tags och såna grejer som folk lagt på dem. Så jag vet inte. Skriv vad ni tycker här nere. Jag tyckte det var roligt att köra en tema så här i alla fall. Och jag kommer nog göra någon till. Kanske inte direkt, men vi bygger det på. För jag fortsätter göra Mario Maker banor. Eller Mario Maker videos. Jag tycker det är så kul. Jag tycker det är så roligt att spela Mario Maker. Och jag kan, ni verkar också tycka det var jättekul att titta på. Så hej. Vi fortsätter. En bra kombination. Tack för att ni tittade i alla fall. Nästa gång. Det är jag som Dano. Hej då.